soon, my love. Don't you fucking look at me! So why don't I just walk out that door and we forget this ever happened, right? Ska du ta något med varje bit till varje måltid så att du får den mängd proteiner, vitaminer och järn och andra mineralämnen som du behöver.